Sök. Sök nu, medan det är öppet. Nej. Alltså det var egentligen för att jag hade en kompis som gick här. Och hon berättade mycket om hur det var här. Och hon trivdes hur bra som helst. Hon sa att viben var jätteskön. Och hon rekommenderade till mig. Så det var därför jag valde Nordiska Textilakademin. Jag har jobbat inom mode. Alltså inte på designdelen då. Men inne i klädbutik. Och liksom intresserat mig mycket i liksom trender där och byggt mycket inom visual merchandise i butiker och lite sådana saker. Så jag har jobbat och sen kände jag att det var dags att gå vidare inom processen och hamna lite bakom kulisserna istället. Så då fick det bli skolan. Det bästa med min utbildning är att äntligen kunna få vara lite kreativ och bara kunna liksom få ut mina fria tankar i vad jag vill skapa och men ja, verkligen få den här kreativa delen och äntligen få stå lite bakom som jag har velat göra ganska länge liksom. Så. Jag skulle absolut säga att det är gemenskapen, att alla hänger med alla och du kan känna dig fri på något sätt. Alltså du kan känna dig liksom, du känner dig väldigt välkommen och du kan känna dig fri att snacka med alla och de är väldigt noga med att liksom, trycka på det här också, att liksom just gemenskapen. Så. Det, alltså om du funderar på att plugga inom textil och linjen som du vill plugga finns här, alltså vänta inte. Alltså det är liksom, det är så, jag har haft så otroligt kul här, jag har bara varit här ett halvår, men jag har haft så otroligt roligt. Och både i plugget och utanför, alltså man lär känna så mycket folk och man har bara hur roligt som helst. Så jag vänta inte, sök, verkligen. Nytänkande, tror jag att jag skulle säga. Ja, faktiskt, ja, nytänkande säger jag.